Hej och välkommen tillbaka till Mix. Idag är en ny video och då har vi lite uppgradering, för idag har jag köpt en båt. Så det ser ju till det. Så nu ska vi ut på havet och fisk och få se om vi har bättre fiskelycka den här gången. Han är ganska häftig, han är grön faktiskt, tycker jag. Jag vet inte vad ni tycker om människor kommenterar, men jag tycker det är faktiskt snygg det här. Han är så grön, alltså det är riktigt snygg grön och han är så splitny, så jag vet inte ens om jag får knappen i heller. Oh. Håven är redo. Check! Håven är redo. Och så har vi lite mat, för man brukar ju alltid tänka att inte man ju som en timme och fiskar, nu är man ju inte några timmar fiskar i det, så det är inte som så bra väder idag. Så nu är man längre, och oftast är man ju längre, för jag kan ju inte komma fisk kanske direkt. Men mitt i allt idag så kanske vi får lite mer på första kast eller efter vi trollar. Ni kommer få se hur vi trollar, hur man gör det också. Kanske om inte ni vet vad trollar är, så kommer ni se vidare i videon hur vi trollar. Men nu ska vi ställa i ordning och så ska vi få till sjön. Nåja, nu har vi packat allting och nu ska vi som starta lite och värma upp en lite så. Thousand years later. Jag måste gå. Vad är det? Jag lite, jag får lite bensin i sig. Kom, tre gånger. En, två, tre. Jag vill se något av om gavet är lycka. What the fuck? Måste jag höja upp kanske? Kanske jag måste dra ut choken. Den värmas nog lite först. För så han var lite så det varm, vet ni, att det är som gamla Bettan som måste få lite värme och kärlek först. Men jag tror vi startar igång. Jag undrar idag vad vi får för hjärta egentligen. Jag tror idag vi kanske får lite stör. Eller så får vi bara betpumpan. Ja, alltså det är så att jag tänkte bara att ja, eller jag skulle vänta, heter det. Hela här vi kunde typ bara fisk, för vi var sist vi fiska så var på söndagen. Onsdagen var det, då var vi på fiska. Men vi är i alla fall på väg nu så. Men ni får komma på se området där jag far fiskar. Det kan vara till mitt byteställe om inte kommer nå, för det går ju till kyr till många olika ställen och så tar man alltså det mycket möjligheter till kunna fisk, så då är det som, eller att man har båt, så är det lätt att köra lite fler ställen än bara ett ställe. Så vi ska kolla om vi lyckas med att vi får några jättelycka idag i alla fall, för jag tror nog riktigt på att vi får jätten idag. I alla fall en, hoppas jag, eller två eller tre, eller fyra eller fem. Men vi börjar med en. Och så är det så det friskt luft. Sjölivet är nog bra, ska veta. Det är bättre än någonting annat. Om du vill få bort, om du är stressad, så ska du vara ute på havet. Där får du vara lugn och ro. Och bara höt och havet brusar. Och fiskmosan skriker. Och. Så det finns det bättre. Och frisk luft får man. Man ska behöva med solkräm ibland, för där solen kan vara lite luren, fast det känns kallt. Så. Men vi syns snart. Ja, nu är vi på väg in ett sund här. Så ska vi se om vi far in i den farleden. Nåja, då har vi börjat trolla här in i det här farleden, sundet ska man kalla det till. Så det är ganska så det är fint här och runt omkring.
Och hit har vi varit en gång för jag och Macken hade kompis. Och vi hade nog ganska bra lycka till sist. Vi hade bytt plats hit och dit lite. Men till sist så började trollet sluta och då började hugga som bara den. Då fick vi en 4-5 gädd och fick vi nästan, och en abborr fick jag. Så det var lite kul ändå. Så ni får se något då. Under videon tömte ni hugga de här gäddorna här. Om vi får så tur idag. Så nu kör vi igång. I onsdags så var jag och Macke och Joel och fiska. Och då det här så... trodde det var gäddor. Och ja, så jag och Macke och Joel och fiska här. Och så tre i... Vi har en stund och fiska här och kasta mitt kommer av. Så mitt i att bara så... Så trodde att jag satt i sten. Men jag var så skarp i hugvaj. Så tänkte jag bara, nej nu är jag i sten. Att nu är jag som 100% sen. Och jag trodde att Macke också, att vi var en... Alltså båda två trodde vi var en sten. Men det var två gäddor på samma gång. Och jag har aldrig varit med om. Så här är kanske mitt i att vi får idag. Två gäddor på samma gång. Jag har aldrig varit med om själv. Så det var ganska så häftigt var jag. Och det är lite sen... Spännande att jag kan hugga mitt i allt så här, så man vet inte någonting. Det är som är roligt att trolla sig också. Kasta sig roligt då, men man vet ju aldrig riktigt när året kan komma att man trollar riktigt. Och eller det är samma sak med det fiska sig. Så jag var storyn i alla fall lite med det att vi fick dubbelhugga. Jo, du, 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 du. Det hoppar en lilla fisk. A few moments later. Det är nog loss med den för att... Ja, det är loss. Ja. Det var ju första kastet till och med. Kom lite närmare nu. Får jag han lite tang efter det. Nåja! Tuttutut! Där får jag! Nej, kompis, kom! Där. Första gäddon. Inte så stor. Men på första kastet, vi trollade en liten stund gjorde vi just. Och så kastade jag ett kast och något testade. Vi testade att kasta igenom det här lite. Och så fick jag en gäddon på första. Så det var lite kul ändå. Inte så stor. Men någonting i alla fall. Men nu får jag få tillbaka till vattnet. Releaser vi han lite. Han kan vara lite tjock här. För ibland brukar ge den här. Där får han. Så festa fångsten för idag. Man kan inte ro utan åror. För då kommer man ingenstans. På havet blå. Så det är jag. Kastar vi ut ankar lite. Läsk. Turen och oturen. Som i kärleken. Kanske man får någonting. Fan vad inte härligt jag. Herregud. Ja, jag verkar vara lite livig. Men jag ska berätta i alla fall vad jag fick ju. Som ni ser så har jag ju... fiskebyxor som jag alltid drömde att få. Och de här är så bra så jag kan stå som i vattnet med det ganska så långt ut. Men inte för långt så jag börjar komma in i vattnet igen för att det var lite kallt. Men ändå så det här ska jag säga att det är bästa presenten jag fått. För att jag har ju alltid önskat fiskebyxor. Så nu kan jag både fisk på vattnet med båt. Och få och stå i vattnet med fiskebyxorna. Och jag tyckte själv att idag tänkte jag bara att men jag orkar inte ha några ytterbyxor och något, så då tänkte jag att men jag har ju halva hemma så jag kan ju ta på det här då istället. Så det är skönt att jag behöver ta några mjukisbyxor under eller någonting. Jag behöver bara få dem här så är jag färdig. Så det är lättast. Ska vi se om jag får några hjärna då. Naja, jag kommer inte så mycket nog precis på... kasta sig nu, så vi tänkte att vi skulle börja trolla igenom det här lite och så ser vi vann vi stannar upp och kastar på nästa ställe, men vi trollar nu i alla fall först.
Hör ni det tystnaden? Det är som så skönt nu. Ja. Va? Ta haven bara. Ja, ja. Haven bara. Jag har lite. Nu har vi en gädda. Där kommer första. Med Macky då. Han är ganska stor kille kanske. Nej, han är inte stor, men han är stark som satan, ska jag säga det. Jag har på riktigt. Ja. Här fiskar vi det. Ska vi se något då? Nej. Lite konstigt, vågen vill ta någon bra nu, men att vi släpper tillbaka killen i alla fall, tror jag. Alltså jag vill ta en nah, typ man visar bara typ 0,6 att den skulle väga nå, nah, men nu måste den väga någonting. Nah, alltså, hej då gäddon, träff gäddan. Hej då killen, bye bye! Kul att träffas! Nåja, nu har vi våra fisk ungefär en timme ungefär. Och om man skorkt lite längre så tar man ju lite mer, så det är en matpaus. Och jag tar en smörgås, en medvurst tog jag. Så vi tar matpaus nu och sen så startar vi på nytt då. A few moments later. Nu har vi färdigt matpausen. Och nu fortsätter vi fisk och ser om vi får några fish. Så hoppas vi får någon mer lycka. Ja, jag fick en gädda nu. Jag får ta upp den utan nivå. Nej. För att det där är tolla mycket här. Jag tar den som inte får hit. Naja, ska vi se något då? Och där vågen min gör något under. Kommer den på något? Det måste se ut nu. Ska se något här. Så what the fuck. Är det med den här hoven? Alltså han, den här har nog bara fått dag. Han är typ... Han var till det stånd bara. Har du färdiglekt? Ja, säger jag. Bra. Du har färdiglekt. Ska vi se nu då. Den är... Ja, 1,52, så en lite större än din. Hej då! Där var andra gäddan. Lite svordomar och sånt, men hej som hör till fiske ibland kanske eller inte, jag vet inte. Och det var allt för den här videon och hoppas ni tyckte om den. Och glöm inte att kommentera och like. Och så syns vi i nästa video. Ciao!